Det finns väl någon? Ja, vi har det faktiskt lite sopsortering och sånt där. Det finns. Ja, det är det. Vi kan faktiskt samla alla organiska material och sånt där. Vi kan ha en sån där. Ska jag ha Alex? Ja, gärna. Vi tar resten av gurkan direkt, eller? Nej, vi den här knallgröna härliga färgen. Mm. Låt den heller bara stå och rinna av. Sen så nu sen om man gör sånt här på krogen. Jag är ju ett fan av att använda allt det här. Det har jag använt som smaksättning och någonting sen. Det smakar fortfarande väldigt mycket till. Nu kanske inte vi har användning av det idag. Men så försöker jag alltid jobba med att antingen är det torkat eller fått ut som ett pulver eller att det är en sås. Vad har du för maskinen att torka då? Jag har en torkugn. Excalibur finns det en som heter. Jag har en... Men min jobba på. Kolla till då. Ja, en luft. Ett och ett halvt. Men det ligger nog tillsammans. Man har fördelat tycket på ett helt annat sätt. Här lär sig. Men jag vet inte. Att man kan... Vad hittar man den andra där? Du precis. Denna? Ja. Jag köper på Martin Olsson. Ja. De är skitbra, men... De går sönder hyfsat lätt ja, i ett kök. Precis. Men det kostar 300 kronor. Ja, ja, precis. Så jag köper hellre två sådana än en sån här. Jag tror den här blir lite sån. Hur många som är? Jag tror helt säkert. Mm. Ja. Jag vet inte om man har... Ser du? Jag tror att den pumpar här. Jag ser på en sida. Jag ser på mig där. Men det är så att man kan inte göra den för mycket att kollapsa till exempel. Inte så länge den har vakuum. Nej. Kollapsar den inte. Nej. Mm. Det vi vill undvika nu är att det går in i valvet där, för då blir det lite jobbigt att rengöra sen. Men som sagt, det vi gör nu, har man gjort det i en riktig vaktmaskin, så har det gått på en cykel. Alltså. Ja, precis. Vad är det vi kör? En skyrmos. Där tror jag inte denna maskinen klarar mycket längre nu. Ja, det känns som att, känns som att den inte kommer hem. Den har stannat där. Vi kommer att ta den igen. Vi har den här som är lag. Men då tar vi den lite ut. Det här är också lag. Nej, men jag har bara ungefär. Det är väl nästan nästa år på att vi ska bli olika. Fyra olika. Här ska det vara tillfäst, vackert och tillfäst.
Ja, den kommer inte gå ut så hårt vakuum som en vanlig maskin gör, men det är lite nackdel. Och dill som är liksom grejen här. Jag har gjort ett crumble på havregryn. Det är ganska mycket smör och socker i, så att det är väldigt, det är krispigt och det är kolatoner och allting. Det var den här desserten som var nominerad till årets dessert i Danmark. Det har blivit lite av en signaturrätt för mig. Här har vi det här dillpulvret som vi gjorde. Precis som vi gjorde det här sesampulvret innan. Så är det på samma sätt. Vi har gurka som vi har bara vakuumförpackat med den här vakuummaskinen med gurkjuice. Och det man ser är liksom att det man gör är att man trycker in gurkjuice i den här där det egentligen var luft i gurka, för den blir ju genomskinlig och väldigt mycket mer grön och smakar ännu mer gurka än gurka gjorde innan. Kommer en gurksorbé och sen har vi då den här moussen som då körde i sån här så den är expanderad. Då börjar jag jämföra att det är det här som GB-glassar gör med sina vaniljglassar. De trycker liksom in luft så den blir jätteluftig. Och här gör vi det för att få en härlig effekt att när du tar en sked och sätter in den i munnen så liksom försvinner det verkligen. Du vill ha snör istället? Kör den en gång till då i så fall. Ställa in i frysen igen så att den smälter den där. Man kan göra snö på detta sättet också. Men den här desserten är trevlig att ha mycket öppna på. Ibland jag tycker jag att öppna tillför så mycket, ibland tillför de väldigt mycket. Här tycker jag de faktiskt tillför en hel del, förutom det visuella livet. Man tillför en del. Sen har vi den här dilloljan som vi gjorde den här pulvret på. Som vi har blandat upp med lite av gurkjuicen som vi backade det här på som vi gjorde som ben av. Så vi har lite en, man kallar en spräckt sås, för olja och vatten vill inte blandas. Så vi ska på här också. Det här är också här, man ser ganska tydligt att det är väldigt lite socker i den här. Sen kollar på dessertmästaren, så gjorde jag den här förra veckan. Den vann. Vad sa de om den nu då? Den vann. Så jag får hoppas att ni tycker den är god också. Så!